fråga till dig, Lars. Kan du berätta något om din roll i filmen Bäst före? Jag var med en dag bara. Okay. Jag representerar någon sorts kontrast till Brasse. Mm. Brasse som jag ska kalla representerar huvudrollen i Bäst före. Va? Mm. Och som Bäst före syftar ju på att hans fru lämnat honom också och träffat den här jäkeln. Mm. Men så där är jag ju inte alls en oborstad typ direkt, utan snarare en sån där i mina ögon ganska odräglig sån där besserwisser lite grann sådär. Mm. Men det är kul att göra sånt också. Och det var framförallt kul att jobba med både Brasse, Anke Lidén och Mats Arén. Jobbar du på något annat också? Som Nej, jag jobbar hela tiden för att inte koagulera. Det är jävligt viktigt. Vad kommer vi få se mer av dig? Jag håller för närvarande på att spela in sedan maj till nu fram till december. Och vi klarar med Molanders, heter en tv-serie för Göteborgs TV. Mm. Där spelar jag, tillhör jag den äldre generationen tillsammans med i den familjen Molander, tillsammans med min gamla fru, inte gamla, men min första fru Eva-Britt Strandberg. Vi spelade äldre paret generation. Och sen så Erik Eriksson gör vår son och är en dirigent och det är väldigt mycket musik med. Och sen är det en yngre generation också, så det är tre generationer Molander. Okay. Och det är 12 avsnitt där. Och den kommer att börja sändas i januari tror jag någon gång. Mm. Och den är väldigt kul just därför att det är mycket, mycket klassisk musik, lättsmält klassisk musik kanske jag kan våga säga faktiskt. Det varierar lite grann. Men det är kul därför att det blir en annan, mycket kul form på det sättet att det är så mycket musik. Mm. Och sen är jag med i G.V. Perssons, den här Palme, som bygger på G.V. Perssons romaner runt Palmemordet. Faller fritt som i en dröm till exempel. Och det är Christian, där spelar jag en kodknäckare ifrån en gammal stofil kanske man kan säga. Det är en mycket speciell gubbe, originell gubbe, väldigt rolig roll att göra. Jag kan inte gå in och avslöja någonting i det där, men jag vet inte vad som blir kvar. Du vet, när man spelar in så vet man inte vad som blir kvar. Mm. Men det är en väldigt spännande manus i alla fall och den kommer att börja sändas, tror jag, mellan dagarna. Det är 4 delar. Mm. Mycket bra. Alltså, du vet, GV, det är väldigt bra manus utav Sara Helt och Johan Lideberg. Det fanns ett manus. Va? Det fanns ett manus där. Jag lovar dig, det var jäklar en annan manus alltså. Det ska bli roligt att se. Wow. Ja, det är nöjligt. Har ni haft någon tid att se några filmer på festivalen än? Kommer ni att se några filmer på festivalen? Det är verkligen skamligt. Jag kom från Köpenhamn i morse och jag ska flyga till en annan inspelning om 3 timmar uppe i Norrbotten. Så att jag försvinner för gott. Och sen kommer jag tillbaka imorgon för premiären, men det är jättesorgligt. Jag brukar se väldigt mycket film. Du ska in i mörkret nu. Ja, jag ska in i mörkret. Men jag vill ju se, det är ju, vad heter den? Jag kan inte ens uttala det. Charax, Holy Motors, nej. Ja. Den hade ju väldigt gärna velat sett. Mm. Bland annat. Bland annat. Men det kommer kommer inte kunna riktigt mycket. Jag kan inte heller. Alltså, imorgon ska jag se den här Hasse-filmen för första gången. Jag har bara sett lite vissa hopklippta olika DVD:er. Så här. Men att se den på helduk och så där, det ska bli väldigt spännande. Det ska vi göra imorgon då. Mm. Och nej, jag har inte hunnit heller. Sen ska jag iväg till Göteborg sen igen efter helgen. Fråga till Måns, har du någon gång varit lockad att stå framför kameran istället för bakom kameran? Alltså, det är en bra fråga. Jag fick den frågan när jag hade gjort här landshövding, om jag någon gång ville bli landshövding. Och då sa jag, det vill väl vi alla någonstans innerst inne. Men och någonstans är vi ju också alla skådespelare, med all respekt. Men helt rätt. Jag tänker ofta så också. Sen är du skolad och du får betalt för att göra det i den bästa av världen. Men vi alla andra måste ju liksom hanka oss fram utan att någon uppskattar det. Liksom. Vi spelar ju roller hela tiden liksom, på olika sätt. Mm. Jag var statist någon gång någonstans när jag var liten i någon liten reklamfilm och sådär, men jag har aldrig
mycket slitsamt jobb. Det är, ja. Jag menar, det är ju inte bara filmer, det gäller ju teater också. Ja, det är tufft. Utan teaterbotten, det är ganska tråkigt. Mm. En fråga till er båda. Vem skulle ni vilja spela er i filmen om era liv? Har ni någon som vill se? Vad intressant. Vem skulle spela? Vem skulle få spela Lars-Erik? Min son skulle spela, Matti. Mm. Vet du med Matti? Mm. Ja. Som spelar min son då i Skilda världar. Ja, jag tänkte säga det, såg han mig. Han spelade Tom där. Utmärkt skådis. Men han är också en klok man som tycker att han har det bättre nu. Och det förstår jag. Varför. Han är numera idrottslärare på gymnasiet. Man kanske skulle kunna tänka sig axla rollen som Lars-Erik i alla fall. Om det skulle komma. Ja, för min skull skulle han nog kanske göra det faktiskt. Det tror jag. Mm. Om någon kommer på den galna idén att göra en film av honom. Men varje liv är ju faktiskt en film. Jag tänker ofta på det, eller hur? Mm. Det finns mycket i varje, vad ska fram i varje liv. Jag får nog ändå säga min morfar faktiskt. Han var, barnskådespelare en gång i tiden. Mm. På det glada 30-talet. När Jasse fortfarande höll fanan högt ute i Solna. Ja, just det. Det hade varit något. Mm. Men det kommer inte bli av. Föredrar ni själva att se på film på bio eller hemma i tv-soffan? Oss själva? Menar alltså, föredrar du att se på film på bio eller hemma i tv-soffan? Jag bor ju så långt bort ifrån biografer så att det blir ju lite praktiskt att sitta hemma. Man blir rätt lat, vet du, men bio är ändå bio. Jag gillar bio. Mm. Men samtidigt finns det så många dåliga biografer nu för tiden. Och så mycket liksom mediokra biografer. Det är liksom den här guldålderns tempelliknande biopalats liksom. Vad hände med de här singelbiograferna? Jag vet inte. De här små båsen som vi liksom tvingas in i idag har jag liksom ingenting för. Utan då föredrar jag vara hemma. Då föredrar jag äldre liksom den demokratiska friheten av att alla kan streama vad som helst, när som helst. Men om man byggde lite fler nya biotempel, då kanske det finns hopp. Ska väl öppna i Solna, tror jag, till nya köpcentret, Sveriges största bioduk. Eller så? Ja. Men det är ändå inte IMAX, eller hur? Nej, tyvärr inte. Hur tänker du? Varför öppnar de inte en IMAX? Vad är problemet? Det undrar vi alla. Ja. Det gör vi. Har ni sista frågan? Ett filmtips. Har ni någon favoritfilm ni skulle kunna tipsa om? Det kan vara gammal som ny, en sån som ni vet att den här är. Åh, vad svårt. Kanske vi kan ta moms medan Lars får tänka lite. Ja, gör det. Alltså, det är så mycket roligt, spännande som man skulle vilja. Det finns otroligt. Till och med så har... Jag tycker faktiskt, alltså, en film som är en svensk film som är så otroligt sällan uppmärksamma, det är faktiskt Myglaren. Har du sett Myglaren? Såg du Myglaren? Jag är Myglarens. Ja, exakt. Just det. Ja. Jo, den såg jag. Men jag kommer att tänka på en annan. Vad fan som heter den? Alltså, jag tyckte ju otroligt mycket om till exempel Hets. Hets med Stig Järrel. Men nu kommer jag på en ännu bättre, ett ännu bättre tips. Sjöbergs film. Jag får ta se den. Nej, men faktiskt, om man ska se Lars-Erik i sitt esse. Va? Barnens ö. Nej, men gud, jag var ju med bara lite grann. Ja, men ändå. Mm. Ja, den går ju inte att få tag i heller. Den finns ju inte tillgänglig någonstans. Men det är en intressant film. Ja. Mm. Nej, men Kai Pollak är en intressant gubbe att göra film.